hört att dörr 100 är Bedrock har mycket bättre. Ja, Yakuniku. Okej, ja, det heter något sånt fast det stavas Yakiniku. En stycken på samma så här, grej. På samma rad. Exakt. Jag blir kallad Svarar jag på för många. Nej, vad heter den? skog. Ja, såklart som är coola. Coola. Okej, det var det värsta avslutet jag sett. Då är ni inte riktiga personer. Den kommer jag få fler gånger. Så jag kommer inte jag ställer bara på den här gången. Så ni vet. Svarar jag på för många.